Jag är glad att se alla, speciellt några ansikten som inte sett på länge här. Jag är så glad att ni är här idag. Idag ska jag predika från psalm 146, som är den första psalmen i en serie av de sista fem psalmer som börjar och slutar med ordet halleluja. Och ordet betyder prisa Gud. Eller lova Gud. Så om ni går med mig till psalm 146 i era biblar, vi läser i Guds namn. Halleluja. Lova Herren min själ. Jag vill lova Herren så länge jag lever. Lov sjunga min Gud så länge jag är till. Lita inte till furstar, till människor och barn som inte kan frälsa. Deras ande lämnar dem. De blir gjord igen. Den dagen går deras planer om intet. Salig är den som har Jakobs Gud till sin hjälpare, som sätter sitt hopp till Herren, sin Gud. Till honom som har gjort himmel och jord och hav och allt som finns i dem. Som är trofast för evig, som skipar rätt för de förtryckta och ger bröd åt de hungriga. Herren öppnar de blindas ögon. Herren reser upp de nedböjda. Herren älskar de rättfärdiga. Herren bevarar främlingar och stödjer fäderlösa och änkor. Med de gudlösas väg gör han krokig. Herren är kung för evigt. Din Gud Sion från släkte till släkte. Halleluja. Amen. Fader, jag tackar dig för denna möjligheten att stå här och predika ditt ord. Jag ber att du skänker din helige ande. Att du hjälper mig. Att visa att genom mig du kan visa till ditt folk den som jag har sett i den psalmen. Att du är stor. Att du har stor och speciell har du visat i den psalmen i din skapelse. Att du behåller din skapelse och bryr dig och älskar i synnerhet människor. Och att när vi inser det, vår hjärta vill ändas och vill bara brys i en halleluja. Herre, låt mig, tillåt mig och hjälp mig att vi tillsammans kan inse det. Att vi går från den platsen idag förändrat och att vi kan se din storhet och prisa ditt helige namn. Jag ber i Jesu namn. Amen. Har du någon gång prisat Gud så att det blir så kraftigt att det blir en jordskalv? Det har ju inte heller. Men Paulus och Silas gjorde det. De var i fängelse i Filippi. De var falskt anklagad. Och vid midnatt satt de i den mörka cell kanske. Och de började och be och lov sång till Gud. Och de andra fångarna lyssnade. Och plötsligt säger ordet att det blir en jordskalv så kraftig att hela fängelset skakade och dörrarna öppnades och deras bojor, deras kedjor föll av. Och vakten vaknade och han kommer in och ser detta. Han var jätterädd och så han tog sin svär, för han trodde att alla hade rymt och han skulle ta sitt liv. Men Paulus ropade till honom: hej, gör inte det, vi är alla här.
Det känns som att Paulus skulle säga, kom och prisa Herren med oss. Jag hoppas att om vi inte kan orsaka en jordskalv här, men åtminstone kan vi ju orsaka en jordskalv i vår hjärta. Låt oss gå tillbaka till vår psalm som jag har delat i fyra delar. Och nummer ett är att prisa Herren. När vi tänker på att prisa Herren, många gånger tänker vi på sång och musik. Men att prisa Herren är mycket mer än så. Apostel Paulus säger att vi kristna ska vara en levande offer som behagar Gud. Vår liv ska vara en konstant halleluja. Och han säger också att allt vi gör, det gör vi för till Guds ära. Och David i denna psalm säger att han ska lova Herren så länge han lever. Och det ska vi också sträva efter. Vi prisar Herren när vi sjunger, men också när vi läser och mediterar på hans ord. När vi gör det ensamma eller när vi gör med andra kristna. När vi samlas i små grupper eller hela församling. Idag kände jag hur vi prisar Herren. Men vi också prisar Gud med det som vi gör i andra sammanhang. Till exempel på jobbet eller i skolan. När vi gör det som vi måste göra. Med glädje och helhjärta. Vi prisar Gud när vi delar vad vi har med andra. Vår tid, vår pengar, våra egodelar. Och när vi delar med andra våra bördor och vi hjälper varandra. Vi prisar Herren genom att älska honom. Genom att ära hans son, vår Herre Jesus. Och när vi delar evangeliet, de goda nyheterna med andra. Vi prisar Herren när vi är tacksamma med det som vi har. När vi njuter det som Herren har skapat och gett till oss. Vi prisar Herren när vi litar på honom, även genom våra svårigheter och prövningar. Kanske jag vill säga speciellt genom våra svårigheter och prövningar. Vi litar på honom och vi sjunger och vi tackar honom. För vi vet att dessa prövningar hjälper oss att bli mer som sin son Jesus Kristus. Nummer två. Lita inte på människor. Lita inte till furstar. Lita inte på människor. Furste är en härskare i en kungarike. En kung eller en prins. Eller någon som regerar. Vi har inga furstar i Sverige. Vi har en regering. Eller har vi? Vet inte. Kanske. Efter fyra månader förhandling. Kanske. Vi kommer att ha en regering. Och så har vi myndigheterna och så vidare. Så lita inte till regering. Lita inte till människor. Är det så? Självklart ska vi lita på människor. Vi ska lita på våra föräldrar. Våra familjemedlemmar. Vänner. Vi ska lita på våra ledare i församling. Våra syskon i tro. Vi ska också lita på läkare till exempel när vi är sjuka. Och på en chaufför i en buss som kör oss till skolan eller till jobbet. Vårt samhälle är byggt på tillit till varandra. Kan du tänka dig, vi kör en bil och vi kör 90 km/h på en landsväg. Och det kommer en bil i motsatt riktning. 90 km/h. Och vi passerar varandra bara några meter. Om vi inte visste reglerna, om vi inte kunde lita på det, då kunde vi inte köra.
Så vi litar på varandra. Hur kunde då David, som är kungen av Israel, som i själva verket är en furste, säga till sin folk: lita inte på prinsar, lita inte på furstar, lita inte på mig? Det är för att kung David visste bättre än någon annan att han inte var en frälsare, utan han och alla andra behöver Gud, och hans makt och styrka kom från Jakobs Gud. Endast Gud kan frälsa dig och mig, och endast han är evig. Ett exempel på dessa regeringar är nyligen i Midland, i moderna tider. Hugo Chavez. När jag kom till Sverige, han var nyvald president. Och folk vände sig till honom. Han var ung och militär och han hade karaktär. Och folk litade på honom. Folk var trött på gamla regeringar som vanligt. Samma historia i många länder. Och de valde honom. Och han mådde det så bra. Men sen, som alltid, girighet och törsten efter makt. Han lovade en revolution som han själv skulle leda och skulle vara många, många år. De andra kommunistregeringar, han byggde en egen bild. Stora och gigantiska bilder av honom i alla byggnader på landet. Människor blev lurade. Han köpte tv-stationer, han köpte radio. Och han köpte även folk i armé. De kallade honom kommandante eterno. Och det betyder evig befallhavare. Men en dag, han blev sjuk. Och han dog. Och hans efterföljare blev förvirrad och förkrossad. Alla planer gick till intet. De hade satt sitt hopp på fel person. Den evige befallhavare är död. Chavez var ingen frälsare. Han dog. Vad säger psalmisten? Vi kan inte lita på frälsning från människor eftersom de kan inte frälsa och de är inte eviga. Men däremot har vi i kontrasten den som jag ska visa i nästa punkten, punkt nummer 3. Och det är som handlar allt idag. Herren är vår skapare och hjälpare. Salig, det betyder lycklig, är den som har Jakobs Gud till sin hjälpare. Problemet är att vi vill inte ha Gud som en hjälpare. Vi vill ha honom som en medhjälpare, som en assistent. Vi gör vår planer och vi ber till Gud att han ska använda sin makt för att de planerna ska gå och det allt ska gå bra. Men Gud är din hjälpare på annat sätt. Du blir salig om du har Gud som din hjälpare eftersom du är hjälplös. Vi är hopplösa. Och vi måste sätta vår hopp till honom. Vi måste erkänna att vi är hopplösa. Och vi måste be om hans hjälp. Profeten Jesaja, som Daniel läste i kapitel 41, 8 och 10, säger: men du Israel, min tjänare, du Jakob, som jag utvald, du ättling till Abraham, min vän, jag har hämtat dig från jordens ändar, kallat dig från dess yttersta hörn och sagt till dig: du är min tjänare. Dig har jag utvald och inte förkastat.
Var inte rädd, för jag är med dig. Se dig till inte ensligt om, för jag är din Gud. Jag styrker dig, jag hjälper dig, jag stödjer dig med min rättfärdighetens högra hand. David fortsätter i vers 6. Sätt din hopp till honom som har gjort himlen och jord och hav och allt som finns i det. Inte mycket av fyra saker. Himmel och jord och hav och allt som finns i det. Om du går en mörk natt utanför staden och tittar mot himlen, om det är en klar natt, du kan se med dina ögon kanske 3000 stjärnor. Men det finns uppskattningsvis 100 miljarder stjärnor. Det är i våran galax som heter Vintergatan. Det finns ungefär 100 till 200 miljarder galaxer. Och bland dessa miljarder galaxer och stjärnor finns våran lilla planet, jorden. Denna fantastiska planet som hänger på ingenting. Vi reser i galaxen på denna planet med en hastighet av 110 000 kilometer timmar. Sen är det havet. När astronauterna såg jorden från rymden för första gången var så fascinerade, och de kallade det en blå planet. 70% av jordens yta är täckt av vatten. Och mindre än 5% av oceanerna har undersökts. Vi vet mer om rymden än vi vet om oceanerna. Och sen allt som finns i dem. Bara i vår lilla planet finns 8,7 miljoner arter i form av växter, djur och mikroorganismer. Och var och en av dessa arter har sitt eget, eller är sitt eget litet universum. Och Gud har skapat all dessa. Jag läste om en artikel om myrorna. De jobbar hårt i sommar så att de ska ha föda i vinter. Och det fungerar så att en myra går och hittar mat. Och när den hittar mat kommer tillbaka. Och så hämtar en annan myra, en lärjunge, en elev. Och den följer denna myran. Och hon går och den andra följer. Och hon stannar. Och när den andra här känner igen och vet var ska han gå, rör den här myran. Och hon fortsätter hela vägen. Hon stannar varje gång så att den elev lär sig vägen. Och så går de till maten, kommer de tillbaka. Sen var och en tar en till elev. Så jobbar de. Vem har de lärt dem? David säger i psalm 19 och 2. Himlarna vittnar om Guds härlighet och himlavalvet förkunnar hans händers verk. Men du kan höra här i Sverige vuxna människor i national TV säga som en 4-årig barn. Vi tror inte på Gud. Vi tror inte på en gubbe som sitter på en moln. Vad säger man till en sån person? Jag tror profeten Jesaja skulle säga LOL. Vi tror inte på en sån Gud heller. Vi kristna tror inte på en gubbe som sitter i molnen. Vi säger som kung Salomo när han byggde templet. Men kan då Gud verkligen bo på jorden? Se, himlarna och himlarnas himmel rymmer inte dig.
Hur mycket mindre då detta hus jag har byggt. Vår Gud är stor. Och det håller den Gud upprätthåller sitt skapelse. Det är min punkt nummer 4. Som vi ser i de verserna 7-9. Gud har inte slutat bry sig om sin skapelse och i synnerhet om mänskligheten. Han skipar rätt till de förtryckta. Han ger bröd till de hungriga, befriar de fångna, öppnar de blindas ögon, reser upp de nedböjda, älskar de rättfärdiga, bevarar främlingar, faderlösa och änkor. Med de gudlösas väg gör han krokig. Så mycket bryr sig honom att han blev en av oss. Vår Herre Jesus. Johannes kallar honom ordet. Och ordet blev människa och levde bland oss. Och lyssna. Han är den osynliga Gudens avbild. Först född, för allt skapat. För i honom skapades allt i himlen och på jorden, synligt och osynligt, tron, furstar, herradomen, härskare och makter. Allt är skapat genom honom och till honom. Han är till för allt och allt hålls sammans genom honom. Han som kom och levde bland oss. Ett perfekt och syndfritt liv. Så att vi som är syndare kunde bli förlåtna. Och återförena med Gud. Guds lammet, han som tog straffet i vår ställe. Och drack Guds vredes bägaren. Skulle vi tveka att han bryr sig om oss. Om sin skapelse. Han håller samman. Allt, hela universum. Han håller dig och mig. Och det finns mer. Han lovade att han skulle vara med oss. Alla dagar intill tidens slut. Han lovade en annan hjälpare. Den helige ande. Och jag ska bli fader och han ska ge er en annan hjälpare. Som ska vara hos er för alltid. Så. Vad ska vi tänka på efter denna predikan idag? Efter denna psalmen. Som är ett prisa Herren. Som psalmisten säger, börja och sluta din dag med en halleluja. Men inte bara din dag. Allt du gör. När du duschar. När du äter frukost. När du åker. Börja allt med en och sluta med en halleluja. Varför ska vi prisa honom? Och som vi har sett idag, han skapade oss. Frälste oss och upprätthåller oss. Han lovade att vara med oss till tidens slut. Hur ska vi inte prisa honom? Nummer 2, lita inte på människor som inte kan frälsa. Som är dödliga. Det finns endast en Herre och endast en som kan frälsa dig. Vår Herre och frälsare Jesus Kristus. Lita på Gud. Sätt ditt hopp i honom. Nummer 3. Är du salig? Har du Fader, Sonen och den helige Ande som din hjälpare? Är Jakobs Gud din Gud? Om inte, omvänd dig, sök Herren, be om förlåtelse och be honom att han ska ge dig ett nytt hjärta som älskar honom och som hatar synden. Lär känna honom, reflektera över hans unika egenskaper, hans majestät, hans trofasthet, hans rättfärdighet och barmhärtighet och godhet. Kom till honom och be
honom och han ska fylla dig med den helige ande och vägleda dig så att du kan leva ett liv som behagar och ära honom. Var glad i vår Herre som är kung för evigt.